You're asking me how I would sum up pike. It really is the archetypal predator, isn't it? And I think it's all about the head. It's all about the teeth and the eyes, and how can you not be fascinated by that? And of course, when it gets big, it becomes something else entirely. Off we go, where the wind may blow. Fall at ease, here in the world we're free. Here in the world we're free. Första gången jag åkte till Norrland så hade jag ju aldrig kunnat tro att de här resorna skulle bli en tradition vi skulle göra i över 10 år. Jag minns så väl i gymnasiet när Joel frågade mig första gången om jag ville följa med upp till Norrland. Jag hade ju aldrig kunnat drömma om vad vi skulle få uppleva. Våra resor till Norrland och jakten på storgäddor är alltid en berg- och dalbana. Vi vet att vi är ett kast ifrån att fånga den där riktiga drömfisken. Samtidigt är vi också alltid ett misstag från att förstöra precis hela resan. Och det kan svänga riktigt snabbt. När man är iväg på en resa i flera dagar, kanske till och med veckor, så är det väldigt viktigt att uppskatta alla fiskar man får, då stora fiskar aldrig är en garanti. Men har man någon gång fått uppleva en gädda över 10 kilo, en riktig drömgädda, då vill man bara uppleva fler och fler. När en gädda blir stor, när en gädda kliver över 10 kilo, då blir det någonting annat. Det blir som ett väsen. Norrland är inte vad det var för 10 år sedan. Det är fortfarande charmigt på alla sätt. Inte minst när man kommer till vatten som är helt orörda, där infrastrukturen och vägarna gör det svårt att fiska. För att öka våra chanser att hitta de här drömfiskarna och unika vattnen så har vi en takräckesbåt. Vi kan fiska i mer eller mindre vilken sjö, älv eller träsk vi vill. Alla vatten blir tillgängliga och möjligheterna oändliga. En plats som många väljer bort är fjällen. Desto närmare landsgränsen du kommer, desto sämre blir vägarna och båtramperna nästan obefintliga. Och främst är ju fisket här förknippat med våra ädelfiskar. Men för några år sedan upptäckte vi ett vatten som hade precis det som vi sökte efter. Inklämt bland lite snöklädda berg, men då var tajmingen fel. När var vi var här sist? 2-3 år sedan? Ja, typ. Ja. Det måste vara något sånt. Det där är vår gamla grillplats, tror jag. det var ett tag sedan. Ja, det har hänt lite saker. Men man hör ju forsen dånar här borta. Och vi märkte ju när vi åkte hit att det är sjukt höga vattenstånd. Verkligen. När vi åkte hit för 3 år sedan inte trodde vi att vi skulle kunna hitta gädda här, men det var fel vi hade. Ja, det är ju coolt. Det är ju liksom, det ligger så långt bort så att vi var ju, det var ju på chans egentligen. Det blir skit. Ska jag tillägga att vi inte fick upp dem? Men vi såg stor fisk. Ja. Wow, vilka gäddor det går i såna här orörda vatten alltså. Så nu... Lite revansch på dem hade nu är det dags igen. Ja. Efter lite isbrytning så lyckades vi få i båten i sjön. Men vi har precis kommit till liksom första viken och vi
då var det helt stiltje. Men nu märker vi, nu börjar vinden tillta och så kommer det riktigt otrevliga moln här borta. Så att vi kommer nog få en i och för sig lite mer gäddigt väder. Så vi njuter av solen de sista minuterna här innan rusket kommer. Men förhoppningsvis så kan det mynna i lite större gäddor. Vi har bara fått några små än så länge. Jag skulle precis sätta på mig jackan när det smäller till rejält i Oscarsbö. Den är nära, men den är nog inte riktigt där. Men den är riktigt nära. Det är inte så graciöst att fiska direkt. Vad har vi här? Det är bajs. Det är bajs. Ja, en riktig skitfisk. Större ska de bli. Oskars gädda var startskottet och vi började ana att gäddorna vi såg tidigare år var på hugget. Jag får ett hårt hugg och känner direkt att den här känns tung. Och med nerven utanför kroppen så blev det helt knäpptyst i båten och jag tror vi alla kände att nu är det en stor fisk på gång. Jag var ganska nöjd med att ha fått en fisk på 9 kilo och var nog ganska säker på att det var jag som skulle plocka den största fisken för dagen. Men när Joels gädda börjar närma sig båten så ser jag ju att den rackaren är lika lång som båten är bred. Och då förstod jag att det är Joel som kommer bjuda på pizza ikväll. Det här är... Alltså, vad kan det här vara idag? Fisk med, det här, jag tror att det är fisk nummer 10. Ja. Och den kan vara... Den kan vara 10. En 10. Nej, jag tror... 10-4. 10-36. Seger! Grejerna är åt helvete. Ja! Vad är oddsen? Det är århundradets revansch. Även fast jag haft lyckan att se många stora gäddor i mina dagar så varje gång man ser en sån här fisk så är det nästan som att man ser den för första gången. Alla känslor innan, under och efter Frevigas. Man minns precis allt. Men det bästa ändå, det är att se dem simma tillbaka till sitt rätta element. Fjällen är helt klart den häftigaste platsen där vi har fått en 10 kilos gädda på. Men varje gång man är uppe i Norrland så vill man ändå se attacken på nära håll. Då förstår man verkligen vilka krafter det är och det är solklart vem som är högst upp i näringskedjan. Off we go, where the wind may blow. Fall at ease, here in the wild we're free. All free of everything we've earned. Let's fall at ease, we're right where we should be. Here in the wild we're free. Det här är en sjö som vi har fått tips av en extremt härlig norrlänning, Sören, en riktig norrländsk profil. Och han hävdar att han har fått ett flertal gäddor över 10 kilo. Hur lång tid har du åkat dit? Ja, Halvtimme? nej men satan.
Rom naturligtvis. Men det är väl här någonstans? Är det inte? Ja, men du, kiskarna har Men är det någon som fiskar gädda här? Alltså, du vet, gädda får de gädda på nätet. Så fort norrlänningar säger att ingen fiskar gädda här så blir vi som barn på julafton. Det är precis det vi vill höra. Vad har du för vilt här då? Har ni någon björn eller någonting här? Björn, ja. Ja. Andra sidan är det ganska mycket björn. Är det så? Är det? Ja. Jo, fan. Häftigt. Efter att ha fått lite tips av Sören så kunde vi inte hålla oss, vi gav oss ut direkt. Efter alla år i Norrland hoppades vi äntligen se lite björn, men nej. Däremot såg vi en del gäddor och vi kände att platsen kan ha potential. Theo fick direkt en fin fisk i vassen där vi alltid hittar gäddan i Norrland. Men det var först när vi lyssnade på Sörens råd att nöta bland stenarna som vi kände att det här vattnet kan ha en drömfisk. Smsar man nära och kör. Säg att man mår bra. Inte haft någon täckning på hela dagen. Ja, jag fick en myggenväg på tummen, det var skönt. Hallå där. Vi har bestämt oss för att stanna en natt till på Sörens hemliga ställe. Och vi ska tälta på björnsidan som Sören nämnde, eller som man pratade om. Så förhoppningsvis så blir vi inte björnmat. Men vi får se. Och klarar vi oss så kommer vi troligtvis ha bra fiske även imorgon, tror jag. Ja, det är många gånger som vi har blivit rekommenderade av det lokala att det kryllar av 10 kilos gäddor. Men referensramarna för hur en 10 kilos gädda ser ut är lite olika. Men Sören var fast vid sitt ord, så vi valde att åka tillbaka till stenarna dag 2. Det skulle visa sig att Sören visste exakt vad han pratade om. Okej, dag 2 på Sörens hemliga vatten. Det kom in lite vind och lite regn och då small det direkt. Jag och Joel stod fram i båten och kastade åt i princip samma håll hela tiden. Medan Oskar stod och kastade på samma punkt om och om igen. Det var något han såg som inte vi såg. Jag kommer aldrig glömma när den här gäddan högg. Några meter bakom båten var en jättestor sten. Och jag hade lagt säkert 30 kast på den här stenen. Och från ingenstans dök den upp. Jag ser gäddan resa sig vertikalt från botten 4 meter upp. Och siktet inställt på en sak. Det var mitt bete den skulle ha. Alltså jag visste att det stod en bakom stenen. Det här är inte alla veckan. Gubbar! Fy fan vad glad jag är nu! Det var en väldigt, väldigt fin fisk, men min hållning var ju helt otrolig. Tur att du lyssnade på Sören i morse. Den här är riktigt fin. Vad har vi här då? Ja! Vi har en ovägd 116. Vad tror vi? Än så länge. Men vad kan den vara? 10 kilo borde det vara. Sjukt hugg. 5 meter från båten. Klippte stenhårt. McPiken. Helt slaktad. Ja, det är en fin gräns. Men att se ut som en idiot och kasta på samma sten 30 gånger och få en drömfisk på 11 kilo. Så ni kan ju tänka er hur det brukar se ut. Vad har vi här då? Dagens största än så länge då. 11 216 lång. Ska den få se frihet. Hittills största fisk i alla fall. Ja, den här kan man ju tacka Sören för. Att se hugget av en 11 kilos gädda på så nära håll är någonting som jag aldrig kommer att glömma. Det sitter verkligen kvar på näthinnan. Oh! Ja. Vi frågade Sören om han ville bli bjuden på pizza som tack. Men han sa att den hinner nog kallna på vägen tillbaka. Det var ju trots allt en bit från stan. Så jag passade på att fira med en sedvanlig säl istället.
Det blev skrapsår lite här och var. Jävla tid vilken satans hand. Jag såg där som de klev upp där. Ja. Kolla. Där är vi. Ja, vi är precis vid boden. Oj, oj, oj. Du behöver inte gå långt för att fiska. Nej. När det är vindstilla och solen trycker på, då kan gäddorna stänga av helt. Då har vi lärt oss att gäddfisket bör prioriteras till dagar med rätt väderförhållanden. Men i de här förutsättningarna finns det istället ett annat fiske som blomstrar. Strömmande vatten får ett helt annat liv när solen lyser och det är höga temperaturer. Alla små insekter syns i vattenytan och det kryllar av liv, både ovanför och under ytan. Då är förutsättningarna helt rätt för något vi också älskar, flugfisket. Norrland kanske är mest förknippat för sin ädelfisk, harr och storöring. Den absolut godaste sushin, det är den som är fångad för 1 minut sedan. Flugfisket är magiskt på alla sätt och kommer alltid vara en härlig del av våra resor. Men en stor gädda kommer alltid vara störst. Så det brukar inte ta särskilt lång tid innan vi ger oss ut efter gäddan igen, även om förhållandena var långt ifrån optimala. Är det mygget eller? Det är tur att vissa gillar mig i alla fall. Vad sa du? Det är tur att vissa gillar mig i alla fall, så här. Theo är en så kallad djurvän. Exakt. Alla som varit i Norrland vet att det inte bara är att hämta en stor fisk. Vissa dagar är det som att någon trycker på en knapp och fisket stänger av helt och hållet. Det kan vara omöjligt att få en enda fisk. Och alla de vatten man besöker blir som en öken av tomhet. Ja, det här är dag 6, tror jag. Utan typ ingen fisk. Dagarna flyter ihop utan en enda indikation på att man gör någonting rätt. När fisket är trögt så är det väldigt svårt att hålla fokus på rätt sak. Det är ungefär samma känsla som att förlora lite grann. Och då är det väldigt lätt att störa sig på andra saker. När känslan av hopplöshet gör sig påmind så blir helt plötsligt alla moment kring resan jobbigare. Båten som ska upp och ner från taket varje dag blir några kilo tyngre. Likaså all packning som ska in och ut ur bilen. Varje kast känns lönlöst. Man ifrågasätter helt plötsligt allting. Är det verkligen så här jag vill spendera min semester? Med Oscar och Theo och 1 miljard mygg. Eftersom man umgås med varann 24 timmar om dygnet så finns det ju en liten risk att man börjar störa sig lite på varandra. Theo har ju vunnit olympiska spelen i att sova mest. Han är konstant trött och sover när vi behöver som mest hjälp. Allt som vanligt. Joel har levererat fler likes och selfies än vad det finns myggor i Norrland. När jag och Oskar sitter klara och redo att åka i bilen så har Joel alltid glömt något. Ja, det är dagliga rutinen. 1 miljon på att han letar efter sina handskar. Troligtvis, ja. Sätter ni handskar eller? Ja. Var är det? Här.
Och Oskar har ju fått för sig att man måste dricka 5 liter vatten om dagen för annars går det inte att fiska. Var jag än tittar så ser jag Oskar stå och kissa eller dricka vatten. Det är många gånger jag har konstaterat att jag har kastat lika många kast själv som grabbarna har gjort gemensamt på en dag. Är det en fika eller fiskeresa? Ja, Oskar han planerar alltid minsta detalj. Allt ska packas perfekt. Vi ska vara på båtrampen klockan 05.00 trots att vi inte har fått en enda fisk på en vecka. Han är orimligt taggad. Det är som en Duracell-kanin som aldrig kan sluta fiska. Man börjar på riktigt undra vad han har i sina 40 liter vatten han dricker om dagen. Trots lite sämre humör och lägre energi så kör man ändå på. För att vi vet att vi alltid är ett kast ifrån en vändning. Det var ju sjukt coolt. Vi hamnade ju på den här klacken och ja, egentligen bara för att vi såg ett betestim. Så ser man ju, alltså under oss är det ju hur djupt som helst liksom. Det är ju 20 meter. Och så ser man ju ändå kanten. Så det var bara sopa in den mot kanten, ta några vevtag och så bara man sökte ut av helvete. Och så har vi ju varit utan fisk några dagar så det är ju svårt att säga liksom hur stor den är. Men när fenorna kom upp i ytan så fattade väl alla direkt att det var nice. Och nice var det. Jävlar vad nice det var till och med. Ja, gå upp på. Jag kan ta det. Lägg ner i spö bara. Kom med håll istället. Ja, Oskar säger att vi har fått fisk. Så jag letar upp kameran och ber Theo förbereda hoven. Men han verkar vara i sin ena lilla värld. Det var som att prata till en vägg. Theo, fram med hoven. Ja, Joel står och tjatar om hoven. Vi hade ju inte fått en fisk på flera dagar så jag kan erkänna att jag trodde inte att det var något speciellt. Det är någonting med att få hårda hugg på djupt vatten och är det en stor gädda då kan det bli riktigt tungt. Så jag vänder mig om till grabbarna för att kolla om de är redo. Men där står de som 2 fågelholkar. Jag tar fram hoven till slut. Åh jävlar, oj. Jag trillar lite, tappar kanske hoven. Men jag har koll. Okej, berätta det. Hur djupt? Ja, vi har ju 17 meter under oss. Och ja, det var på chansen förlust. Vi såg ett betestim och så sa vi bara så här. Alltså det har ju varit åt helvete. Det går en klack här. Ja. Och så tog vi en log och så bara, fan vi ger ett försök. Jag vill inte öppna bogvisiret riktigt. Ja, shit. Det här var ju århundradets håll käften-hugg alltså. 17 meter under båten. Det är nog min sjukaste fisk alltså. 115 centimeter och 17 meter djupt. Pang, sa det. Det är en av de fiskarna vi kom för. Den passerar den magiska gränsen. Inte med mycket, men precis. Wow, vad häftigt. Ja, det kan låta underligt, men en enda fisk och allt vänder på en sekund. Alla dåliga dagar bakom oss blir som ett minne blott. Det spelar ingen roll vem av oss som får fisken. Euforin, den delas lika och helt plötsligt är stämningen på topp. Ja, efter Oskars gädda som kom från ingenstans så plockade vi upp båten och åkte till ett nytt vatten. Vi ville se om vi kunde få lite träskgädda på kvällen.
Man kan väl säga att det inte riktigt gick som planerat, då det var en annan art som dominerade det här träsket. Den kvällen markerade vårt i särklass bästa abborrfiske. Jag tror att vi fick 300-350 abborrar. Jag tror flera gånger hade vi alla 3 fisk samtidigt. Det var helt sanslöst. Jag slapp bjuda på pizza till grabbarna den kvällen. Det blev någonting godare istället. Rökt abborre, eller roike abban som de säger där uppe. Det är väldigt mycket som kan gå fel ute i vildmarken. Och då pratar jag inte bara om att bomma stor fisk. Utan vi står alltså 3 pers i en båt som är lika stort som ett badkar. Och där ska vi stå och kasta sylvassa krokar 12 timmar om dagen. Vi handskas med sylvassa tänder. Det är mycket som kan gå snett. Men just den här dagen skedde det när vi gått i land. Slappnat av och kände ingen oro i världen. Kanske just där man tror det minst ska gå snett. Jag har tagit på mig rollen som gruppens pyroman. Det ska vara mycket eld, det ska gå fort att laga mat och det ska vara riktigt varmt. Men den här dagen skulle jag få smaka på min egen medicin. Jag ska precis slänga på lite mat på murrikan. Men det jag inte ser, det är att Oskars hand är där och viftar lite. Och det har bildats en stor pöl av kokad olja. Jag slänger på maten och sen gick allt väldigt fort. Innan jag ens hinner förstå vad som händer så hoppar Oskar fullt klädd i vattnet. Han drar upp handen och jag ser bokstavligen hur hans skinn, bara yttersta hudlagret på hans hand, bara smälter bort. Jag hade alltså lyckats fritera Oskars hand mitt i vildmarken. Så, nu tar vi upp handen. Då följer jag här. Det är bara för det ska... Jag har alltid lekt lite med elden. Men hade jag fått backa bandet hade jag gärna haft det här ogjort. Och det är en tydlig påminnelse om att man alltid ska vara försiktig när man är i vildmarken. Överallt. Självklart fick vi avbryta resan. Vi vinner som ett lag och vi förlorar som ett lag. När vi kom hem så konstaterade vi att vi hade haft ett sjukt äventyr på alla möjliga sätt. Men vi kände nog att vi saknar den där riktiga monstergäddan vi vet simmar där. Klockan är strax efter 05. Är vi taggade? Som fan. Ja, det är nytt år, nya tag. Oskar har nytt skinn på sin hand. Så det är en bra start i alla fall. Ja. Ska vi bara stänga den här också? Lyckas. Ja, som vanligt. Let's go. Men nice. Nu kör vi, nu ska vi fan ta revansch från hur det slutade sist. Ja. Året därpå var vi mer taggade än någonsin. Ja, det gick ju sådär. Oavsett hur revanschsugna vi var så styr man ju inte över naturens lagar. Allt var som sist. Ingen vind, strålande sol, inga fiskar högg. Det var skrattretande. Och man börjar ifrågasätta om man lärt sig någonting de senaste 10 åren. Och precis som året innan så håller man på att tappa det helt. 150%. Hålla färjan där. Joel, är du med? Det var i vevstoppet, bara sög till. Det ser ut som den efter.
händer? Det som vi aldrig riktigt hade gett ett ärligt försök i dessa förhållanden var att fiska riktigt sent, mitt i natten på en av våra favoritplatser. Efter 10 dagars kämpanden hade vi ändå inget att förlora. Sista natten i Norrland, vi skulle hem dagen efter, vinna eller försvinna. Det som är speciellt med Norrland är att solen nästan alltid är uppe. Men lyckas man hitta de platserna där bergen gömmer undan solen kan man träffa helt rätt. Vi hade valt en plats som kräver en längre transport och valde att ta en större båt så att vi kunde göra det möjligt för att maximera våra chanser. Just den här natten kom ljuset från månens sken och dimman började smyga sig på. I båten på väg ut så minns jag hur vi alla sa att i natt så känns det som att vi kommer få uppleva något speciellt. Snyggt. Väl på plats tar det inte lång tid innan Theo får fisk. Det är en riktigt fin fisk på 110 centimeter som inte orkar pressa vågen riktigt dit som vi önskar. Hade vi tur eller var det natten som gällde för att få de här riktiga storgäddorna? Några kast senare så krokar Oskar ytterligare en fisk över metern. Och det är då vi förstår att vi har kommit rätt. Vi har fiskat på platsen i 10 minuter och redan landat 2 riktigt fina fiskar. Och då säger Joel att han har hugg. Joel säger att den inte känns så stor, men när jag ser att hela vattnet reser sig så plockar jag upp kameran direkt. Kan det vara nu det händer? I början kändes fisken inte särskilt stor. Men jag förstod i efterhand att det berodde på att fisken simmade rakt emot båten. Jag förstod på Theo som tog fram kameran att det var någonting som var på gång. Och jag grabbar tag i hoven för att göra mig redo och kommer på att där simmar ju redan min ganska stora fisk. Det blir åka av. Oj, den är lång. Den här är väldigt lång. När fisken närmar sig båten för första gången så märker jag att både jag och Oskar blir alldeles knäpptysta. Det tunga gunget i spöet bekräftas nu av en lång silhuett i det mörka vattnet. Och jag minns så tydligt hur Oskar säger, nu har vi den. Men snart kan vi ha den. Vi försöker hova gäddan så fort den kommer in till båten första gången. Men den hade helt andra planer. Kom hit, ja. Se, kom igen. Trots större båt är det som vanligt saker i vägen. Och jag försöker göra allt i min makt för att underlätta för Joel att fokusera på en enda sak. Fiskare i den här kalibern, de har kraften att kunna ta sig var de vill. Och det finns inga utrymmen för felmarginaler då hovningen kan sluta upp precis var som helst i den här båten. Kom igen. Fan, jävla rövhaspel alltså. Akta ankaren. Gå fram. Det känns alltid som en boxningsmatch när man kör haspel och det är storgädda på andra sidan linan. Så det gäller att hålla huvudet kallt. Här är det gäddan som bestämmer. Som tur var slickade den ankarlinan precis på rätt sida. Sedan pumpar gäddan lina ut av bara den. Och det enda man kan göra det är att hålla hårt i spöet och be att krokarna sitter kvar. Joel fightas med fisken som fortsätter göra flera rusningar. Oskar hoppar runt som en clown bland 40 spänn med en meterkedja i hoven. Jag vill nästan skratta eller hjälpa till. Det jag vet är att jag måste fortsätta filma. Här förstår vi nog alla tre att 10 dagars slut kommer ner till ett par minuter. Och nu har Joel fått in gäddan till båten igen och jag gör mig beredd att hova.
Det jag inte var beredd på, det var att gäddan jag nu ska hova är mer än dubbelt så stor än den gäddan som redan ligger i hoven. Yes! Satan man pratar om! Yes! Vadå? Vilket fucking jävla krig! Oh my god. Det här är så bra dubbelsekvens. Ja, jag får in i 100 alltså. Gud, alltså shit vad trött jag blir. Så han skulle lämna ingen press. Ja, vi har den. Och den är skriven. Jättestor. Förlåt, alltså. Alltså, vi har kämpat. Vi har alltså kämpat, vad är det? 10 dagar. Men han kommer ju upp alltså. Ja, alltså typ 10 dagar och... Helt plötsligt har vi fångat 3 stycken jättefina gäddor. 2 stycken ligger i hoven, varpå min relativt stora gädda nu ser ut som en bebis om man jämför med den vi precis fångat. Ja, stopp bak. Där, det är 120. 120. Vänta, är det 121? 121. 121. Okej. Gäddan mäter otroliga 121 centimeter och pressar vågen till 12 magiska kilon. Vi som skulle hem om några timmar. När dessa 2 praktfiskar står sida vid sida blir det så tydligt med vad som händer när en gädda blir riktigt stor. Det är inte längre en stor gädda eller en stor fisk. Det är ett väsen. Det här är ju alltså en stor fisk i vanliga fall brukar vi säga. Det är en 100-plussare. Men det här är något annat. Som händer. Åh, kul. Det här är helt... Och där fick jag pinslat. Varje 10 kilos gädda har sin historia och det är ett minne man har med sig för resten av livet. Man minns varje detalj. Människorna man träffar. Platserna man ser. Och glädjen runt omkring. Vi kommer nog aldrig sluta att förundras och leta efter dessa fantastiska guldkorn. Även om det involverar dagar av total kaos på vägen. Men för oss är nog resan dit målet. Det har det varit och kommer alltid att vara. Förhoppningsvis i 10 år till.